Romé som säger att utav var på spelhumör. Rissanen! Och 1-0 till Örebro. Och helt tyst blir det här inne i SCA Arena. Forsmark på blå linjen. Pettersson. Forsmark kan så skjuta. Gör det också i mål! 1-1 Simon Forsmark! Högt upp i assistligan också. Larsson här, vad gör han? Han går runt och pucken är i mål! Örebro tar ledningen på nytt. Det är Ludvig Larsson som klappas om. Det är han som är målskytt. Kan inte ta sig förbi Wikmans klubba. Örebro får han jobba effektivt med den. Duxen skickas in och 2-2! Styrning från Lundin den här gången! Droppar för Larsson. Leino kan avlossa! Och 3-2 Örebro! Larsson med assistpoängen, även Wikman. Och det är Leino som överlistar Tim Juel. Örebro fortsätter, Rissanen gör sitt andra mål för matchen. Och andra mål för säsongen, 4-2 Örebro. Sista sekunderna av den här matchen som Örebro kommer att vinna med 4-2. Och då har de vunnit sin första match.